Garvar den till Danielsson och så ser det ut som att Hosett fått få med sig bollen också. Kafaji har med sig, Hayashi har med sig, Rönnfors går själv. Kommer hon till skottläge, Kafaji? Det gör hon, men den täcks undan. Och så kommer skottet från Rönnfors! Vi har 1-0 AIK! Och så vill Växjö ha straff igen och får det också. Växjös andra straff i matchen, den första räddade Maja Sari. Ska hon kunna göra det igen mot landsman innan, Emmy Alanen. Alanen kvitterar! Emmy Alanen från straffpunkten. Vi har...